kväll. När solen en gång går ner och mångubben på ser, vid sommarjungfattet stiger i natten toner från hans ner. Tyngd bryggande samlas allt fler. När Österundsvassen spelas så vill man dansa och klappa takt. Här är det trevligt och fin musik, det kommer båtar emot vår vik. Om tröttheten nalkas kroppen kan svalka sjön ligger ren och klar. En sommar så. Här har vi en annan bild, den är oskilligt yngre. Ja, här är från när de byggde Smålandsgården. Ja. Och det är från 2930. Du känner dig kanske igen några personer här? Ja, jag känner väl igen allesamman här. Ja. Ja, de där känner jag ju igen allihop. Det var ju när de gjöt grund här till Smålandsgården. Så var ju han Dalholm i Adlöv, han var ju basfördjupningen. Och sen var det hans grabb. Ragnar är ju där och det där det är Gunnar och Yngve Jonsson och där upp emellan där står ju Ela Sundell och så är det Johan Krök. Ja. Johan Gustafsson hette han ju, men de kallade ju honom Johan Krök. Han arbetade hemma hos oss, han bodde där vägen Krök, det här nere, därför så hade de fått namnet Krök. Han tyckte inte om det. Säger du Krök, din jävel, slåa till dig. Han var ett original så till vidare att han arbetade så också när han blev nödig. Då satte han sig på cykeln och åkte hem. Han gick inte på våra vattentoaletter. Jaså det? Nej. Jaha, han hade ju också ett konstigt sätt att hoppa på cykeln som du kanske vet. Han hade ju en pinne där bak på bakhjulet han steg av på. Ja. Och så hoppade han av på cykeln och det var ju en kvarleva som levde kvar ända sedan. Det inte fanns något frihjul på cyklar, vet du. Ja. Då fick du ju hoppa på cykeln sig så där, för då följde ju tramporna med när bakhjulet rullade. Mm. Möller och bror Gustafsson, får jag störa er ett slag och fråga, vad håller ni på med egentligen? Ja, vi håller på att kika på gamla bilder härifrån samhället eller byn eller vad vi vill kalla det. Det är ju alltid intressant att gå igenom och se hur det var tidigare. Är det för egen del eller är det för hembygdsföreningen? Det är för hembygdsföreningens del som vi vill samla och bevara lite gammalt. Finns det ett rikt material här, Rolf, i trakten? Ja, då, det gör det allt. Vi har gamla kartor som Lantmäteriet har gjort. Den ena är från 1770-talet och den andra är 100 år senare. Och de finns ute i hembygdsgården. Och vi håller också på med en torpinventering över den gamla torp och backstugor som finns och har funnits här i bygden. Bror, det talas om att du har satt ihop en diaserie, stämmer det? Ja, inte jag, men jag har väl bidragit till en viss del att få ihop en diaserie. Rolf och bror, innan vi kastar oss ut i dagens Örserum för att se vad som händer och sker där, så tycker jag vi ska se på ett litet reportage, göra ett litet reportage över gamla Örserum med de gamla bilderna. Är ni med på att kommentera dem? Ja, gärna det. Vi kan väl börja med det här ifrån badhotellet som det kallades. Det är kontantaffären som fanns här till omkring 1910. Gamla Västergården som sedan blev. Här har vi badhotellet. Som byggdes 1906 och revs i mitten på 60-talet. Restaurangen i något yngre version. Det badhotellet sett ifrån sjön. Direktör Beren i Brunnsparken. Taget ifrån sjön. Gäster vid Örensbaden för ganska länge sedan. Ångbåtsbryggan. Beren sitter i första båten i mitten.
Här ser vi honom ännu närmare. Ångbåten Svanen med en massa passagerare omkring. Ångbåten Ören som gick mellan Hultrum och Örsrum. Lägg märke till promen efter. Personalen vid Örensbaden. En annan bild ifrån Örensbaden, vi ser Virén sitta i skärmmussa till vänster. Skördarbete, om inte jag ser fel så är det Johan Kryck som är kusk. Direktör Virén står bredvid. Här är remmalag som Virén bjöd på sommaren. Östrums första taxi med Gustav Andersson som förare. Östrum ifrån Öster, Ingesons till vänster och så har vi Smed Romans och Östergården. Badhotellet som byggdes 1906. Här kommer restaurangbyggnaden tillbaka. Societetspaviljongen nere vid sjön i Brunnsparken. Nätter så har vi sett att våren nalkas. Vi har hört fåglarnas körsång. En körsång som talar om att nu är vi här och här är vårt revir. Vi har inte bytt utan vi sjunger de gamla vanliga som ni vill höra. Och det blir vintern rasrätt. Och det blir ur härligt majsol. Blir imorgon alltså. Den rasat ut bland våra källar, drivans blom och smälta ner och dö. Himlen ler i vårens ljusa kvällar, solen kysser liv i skog och sjö. Vintern rasat ut bland våra källar, drivans blom och smälta ner och dö. Himlen ler i vårens ljusa kvällar, solen kysser liv i skog och sjö. Sommaren här i purpurvågor, guldbelagda asor skiftande. Lika ängarna i dagens lågor, och i lunden dansar källor ner. Välkomna till Örsrum, Valborgsmässoafton 1978. Vi har samlats här vid hembygdsgården och hälsats välkomna av hembygdsföreningens ordförande Rune Johansson. Därefter vårsånger utav hembygdskören under ledning utav Erland Skog. Väldigt vackert. Och de måste nu vila sina stämband för vi närmare. Ja, hembygdsföreningen har beslutat att vi ska hålla tal på valborgsmässoafton. Och vad gör man inte för den här tjusiga hembygdsföreningen vi har här i Örsrum? Ja visst, är det en tjusig hembygdsförening. Men också en tjusig och vacker trakt. Vi kommer att följa Örsrumsborna i helg och söcken som det heter en stund framåt. Tränga in lite längre in i samhället. Hälsa på arbetsplatser och även i hemmiljö. Visst är det fint här i Örsrum. 1978 så finns det ungefär 400 invånare här. Fördelade på ett hundratal hushåll. Man är frestad att tycka att Örsrum är kanske ett idealsamhälle med den vackra naturen omkring, med sjön Ören, med härliga bad och goda kräfter i augusti och naturligtvis skogen intill
med på vintern fina skidspår som på sommaren blir fina vandringsleder. Kom lite närmare, Nyström. Är det mer folk i år tror du än det brukar vara? Ja, det, jag tror att det är mer i år än det var förut. Är det? Ja, det är det. Men det är lite kallt. Det är kallt. Det var 7 grader klockan 3 idag. 7? Du har bara 6 hemma. Ja. Sonja? Ja? Var ska du gå någonstans? Jag ska gå in här. Vad ska ni göra där inne? Fika. Vad ska ni göra där inne nu? Fika. Har vi en student också? Vad ska du göra? Jag ska dricka kaffe, värma mig, dansa. Ja, Ja, vi ordnar det. Du får ta med pengar.